I första läsningen så får vi höra om glädjen som vi ska ha över staden Jerusalem. Och för de troende judarna så var ju Jerusalem stoltheten att ha denna staden, Herrens stad, Davids stad. Men för fäderna så blev staden Jerusalem en symbol för det himmelska Jerusalem. Och det förstod de också över de profetiska utläggningarna som fanns i skrifterna. Och senare så säger kyrkofäderna också, man kan också kalla kyrkan, inte kyrkobyggnaden, men kyrkan som sådan, det troendes gemenskap, för Jerusalem, som är en förgård till det himmelska Jerusalem. Och Herren uppmanar till glädje. Och ibland så undrar man, man skulle vilja fråga och intervjua som de gör i tidningar och på tv och så. Är du lycklig och glad för att du tillhör kyrkan, för du tillhör Jerusalem? Är du det? Är du stolt över detta? Och man skulle undra hur många av de troende, även de som går i kyrkan, som skulle säga, ja det är jag är väldigt glad, det bär mig hela livet. Jag undrar. För Herren vill detta. Herren vill att vi förstår vilken nåd och ynnest det är att få tillhöra denna gemenskapen som är kyrkan. Det jordiska Jerusalem som en del och en förgård till det himmelska. För vi får det himmelska i kyrkan, det jordiska Jerusalem, genom ordet och sakramenten. Men läsningarna går vidare till Paulus. Han talar också om det som han erfar. Han lever i tron, men han vet också att glädjen kan gå genom många tårar och lidanden. Och han säger det är korset. Korset som genomsyrar våra liv. Men även genom det ska ingenting störa oss, säger han. Det finns många saker som inte betyder någonting, som har betytt men inte längre betyder. Och han nämner bland annat omskärelsen, den bestämmelsen som fanns för Guds folk på den tiden. Men Paulus, han är envis och säger, inga sådana yttre tecken kan vi vara stolta över. Kan vi liksom säga att det är vår säkerhet. Det finns ingenting yttre som är vår säkerhet. Bara detta att vi tillhör Gud i tron och att vi förlitar oss på Herren. Och så kommer vi då till evangeliet där vi upptäcker någonting märkligt. Herren skickar ut sina 72 och apostlarna och de har framgång. Och det är inte undra på att de kommer tillbaka till Herren och är glada, eller hur? Vem har inte glädje och är glad och lycklig när man har framgång? Och de hade fått se stora ting att demonerna lydde dem. Vem skulle inte vara lycklig över det och stolt över det? Och man kan nästan se dem hoppa och dansa kring Herren och säga, nu ska vi berätta här vad som har hänt oss. Oj, det är fantastiskt här. Och han liksom trycker ner dem nästan. Så, ja, ja. Det där är ingenting. Det är inte det som är det viktiga. Och det är viktigt för oss att få höra detta. För att vi tror att det är någonting viktigare än sådant. Att demoner som man inte kan ta fast i, att de lyder oss. Därför att Herren har gett det här uppdraget. Det är ingenting i jämförelse med det stora. Att era namn är skrivna i himmelen. Där undrar jag. Hur många kristna är glada över detta? Hur många kristna kan se detta som den stora skatten i sitt liv och bäras över alla livets svårigheter? Vem? Inte bara svårigheter, men till exempel när vi går från den lilla lyckan till det andra. Liksom, åh, jag är så glad idag och lycklig för att jag lyckades göra någonting vackert i trädgården. Ah, jag har vunnit på postkodslotteriet, det blir nog en miljon och så lever man i lyckade. Åh, jag har hittat den där biljetten till den där fantastiska resan som jag skulle vilja åka. Och så går vi från den lilla lyckan till den lilla lyckan till den lyckan. Och efter, och så naturligtvis mellan då är så en massa besvikelser. För det är inte riktigt så som vad jag skulle vilja ha. Det jag önskar på min önskelista där jag kan checka av det ena efter det andra. Men den stora lyckan, finns den? Eller försvinner den i alla de här önskedrömmarna, små pluttiga önskedrömmar om att bli lycklig lite då och då? Är det någonting som bär mig
Kan jag säga när det är motgång och när jag får mitt brev från Skatteverket, så har jag nu fått restskatt på flera tusen. Men jag är lycklig för mitt namn är skrivet i himmelen. Är det så? Är det så? Eller är ni bara lyckliga när ni får tillbaka på skatt? Alltså, då måste man ju ifrågasätta sig själv. Men vad består min kristna tro av? Vad finns det där inne? Liksom, varför är jag kristen överhuvudtaget? Är jag lycklig över att jag tillhör det himmelska samfundet? Att jag har min plats säkrad, eftersom jag tror på Jesus Kristus, så har jag min plats säkrad. Eventuellt eller förmodligen kommer jag att få renas innan jag kommer in där, precis som kyrkan lär. När hon lär om skärselden till exempel, att man kommer inte direkt in i himlen, för inget orent kan komma in. Och bland det orena så tillhör att vi längtar och gläder oss över saker och ting som egentligen inte är något värde. Och till och med om detta, Herren talar om motstånd. För det hörde ni ju mycket väl. Han säger, jag skickar er ut, men det kommer att finnas de städer till och med som inte vill lyssna på er. De får skylla sig själva. Alla har liksom uppdraget i livet att söka efter sanningen. Sanning efter varför man lever. Vad är Guds svar på detta? Vad är min uppgift i livet? Det var så ens ansvar. Jag ansvarar inte för andra. Jag ska leva mitt kristna liv så gott jag kan. Vara ett vittnesbörd. Men jag ansvarar inte för om andra säger nej till Gud. Det gör jag inte. Och Jesus säger, torka av liksom till och med dammet från den här platsen. Bryr inte om det, de får själva svara för sig själva. Alla har ansvar. Men vi måste leva i en glädje, i en tacksamhet för Gud som blir ett vittnesbörd. För annars, vem ska tro på oss? Det är ett stort ansvar. Om vi är lika gång kring med lika stor missnöjdhet som alla andra och klagar och har oss, vem ska tro på min kristna tro? Jag kommer ihåg när vi fick den underbara luftkonditioneringen här i kyrkan. Då var det en församlingsmedlem som sa, förut då svimmade vi i kyrkan för det var så varmt så att vi höll på att dö allihopa. Och nu kommer jag till kyrkan, nu måste jag ha päls på mig. Jag sa, du är aldrig nöjd med någonting. Är du nöjd med någonting? Jag tycker att du borde... Och då sa jag så här, det här ordet i evangeliet, kommer du ihåg detta? Du har säkert hört det i många år, för du är så pass gammal så du måste ha hört det, jag vet inte hur många gånger. Glädjer över era namn är skrivna i himmelen. Det finns många kristna som skulle behöva kopiera detta och sätta på kylskåpet. För kylskåpet öppnar man ju många gånger. Då ser man det där. För många lever det inte. Det är från den ena beklagelsen till den andra. Man är aldrig nöjd. Idag till exempel, det är mulet. Och varför inte solen idag? Varför skiner inte solen idag? Och skiner solen så här, åh vad varmt det är. Åh vad förskräckligt det är. Åh vad svettigt det är. Men aldrig nöjd. Inte undra på att Gud blev trött på folket i öknen. Han sa, de ska dö allihopa. Inte undra på. Missnöjda människor som inte kan glädjas över någonting och över det viktigaste dessutom. Och vi har det viktigaste. Den som har tron på Gud har absolut det viktigaste och sen spelar det ingen roll. För var och en finns det mörker och ljus i livet. Det finns ingen människa som slipper undan. Vi ska inte tro detta. Det finns väldigt många som går och tror på detta. Tänk vad bra han har det. Tänk vad bra och lättvindigt hon har det. Det vet du inte. Du har ingen aning om vad var och en bär inom sig. Så försök inte titta på andra och jämför dig med någon annan. Och det säger också Jesus till Petrus när han frågar om vad ska hända med Johannes då? Han tycks ha det bra utstakat. Du säger att vi ska få lida, men han då? Vad blir det med honom? Och Jesus säger precis som moder Angelica sa. Mind your own business. Sköt dig själv. Men du följ mig. Det är ditt uppdrag. Och det säger han till var och en av oss. Du ska följa mig. Du ska engagera dig i detta. Hur ska jag vara så nära Jesus som möjligt? Och vara tacksam över det som han har gett mig. Skrivit mitt namn i livets bok. Må mitt namn och era namn bli kvar där. Och det beror på mig. Det beror på er. Amen.